Idag tänker jag göra en äggdrink. Som ni vet ska det tydligen vara nyttigt att dricka ett rått ägg. Men det smakar för jävligt. Så vad kan man göra för att få det att smaka gott? Då har jag kommit på en simpel lösning. Varför inte blanda det med lite cola? Cola funkar ju alltid till allt. Så jag ska alltså blanda det här ägget med lite cola. Så får vi se om det blir gott. Och nu blev det jävligt mörkt här. Så då kör vi. Här har vi det. Det kläckta ägget. Vi häller ner kolan. Wow. Ser ni? Hur kolan bara flyter runt. Kolan har ju hamnat på botten nu. Tänk om man dör av att dricka det här. Då blir det här väl min sista video. Ska vi blanda skiten då? Vi förstör ägggulan. Kom igen då. Jag vet inte varför jag tog och blandade med skeden upp och ner så här. Allt blir vitt. Ta en närmare titt. Och det rimmade på vitt. Ser ni? Lite gulaktig, vitaktig, gråaktig. Vätska. Här är min äggdrink. Då är det väl upp till bevis nu. Måste dricka upp hela. Botten upp. Eller vad fan man nu säger. Varför gör jag sånt här ens? Känner direkt att jag kommer att behöva meditera för att komma över det här. Oh shit, fuck. Varför är allt nyttigt så jävla äckligt för? Okej, vad smakar det då? Det smakade ägg med lite kolsyra. Typ kolsyrat ägg eller något. Kolasmaken var ju typ minimal. Kanske borde tagit ett större glas för att få plats med lite mer cola. Testa själva om ni vill. Hade nästan föredragit att bara dricka ägget utan att blanda det med cola. Men då hade det inte blivit någon äggdrink. Men i alla fall, det var allt för den här gången. Min äggkoladrink alltså. Ett ganska misslyckat recept. Men testa själva om ni vill. Det är alltid en upplevelse att testa nya grejer. Men nog snackat om det. Vi ses. Ha det bra. Hej då. Jag kanske borde se det här. Serien handlar om pirater. Det här är alltså piraternas tidsålder. Och det här är inget Pirates of the Caribbean lull. Det här är äkta grejer. Det är alltså en piratgrupp som håller på att attackera. Captain Jack håller på att attackera. Och han är en del av ett gäng under en ännu större pirat. Och den snubben heter Kaido. Han är en av världens 4 star.